Så vi får mere profil. Hvad du? Det här är bara som sådana här. Det är inte jag. Nej, det är inte ens ändå. Det syns det på... Oj, jävlar, det var de här. Ja. Det var verksamma Viktas länge. Ja, just det, det är han. Det är Niklas Pettersson. Vem är vässast? Vem är vässast? Ja, det är jävligt duktig. Niklas är en gammal båtare. Grymt duktig. Det är fel som är professionerat också nu. Nu ska han kasta här. Ja, det är kvittning. Jag känner till vad hans träning är. Vad är det, Niklas? Jävligt Niklas, bra! Snyggt, Niklas! Gömna båtar. Vad är det då? Så ja. Lock i ryggen där, fast ju. Ut ut båten ut, alltså tryck på höfterna. Det kan jag höfter lite. Aj, aj. Jag vet. Oj, oj, oj. Ja, det är bra. Oj, oj, oj. Jag måste ha en surf då, så bra. Ja, nu sitter han. Pumpa lite djupare upp. Lite djupare upp. Det går. Tryck ner, låt den inte gå upp på dig. Så, vick över. Tryck fram. Sparka ifrån. Kom igen, kom igen. Sprig ut, sprig ut. Kom igen. Bra, nu kör vi. Kom igen nu. Kom igen, Niklas. Kom igen. Bra. Kom igen, Niklas! Kom igen, Niklas! Jag försöker komma någon bara. Här. Där ja! Bra, Niklas! Riktigt, riktigt bra. Bra, där ja! Nu kommer det sig att han har bytt klubb. Han flyttar till någon flickvän och jobb, tror jag. Han är fortfarande kanske 20 kilo. Ja, det där var inte så jävla bra. Flytta in dem! Det är bra, Niklas! Bra, Niklas! Kom igen, Niklas! Satan, om det ser ut i. Ska jag tvärna kyl så kan jag springa omkring. Ja. Nej, nej, nej. Upp, upp, upp. Ja, ja. Ja. Han ser trött ut. Kom igen, Niklas! Kom igen, Niklas! Kom igen, Niklas! Lottas! Kom igen, Niklas! Använd båtningen, Niklas! Kom igen, nu, Niklas! Passera, båten! Passera, Niklas, kom igen! Jag ska se! Passera! Men, paus, paus!
Niklas! Kom igen, Nicke! Håll honom där! 30 kvar, Niklas! Tror ni tagna jag tog han, va? Ja, jag ser så att vi kan säga ganska många smällar. Men stående var inte hans grej. Ja.